But jag tog den för lovet så han skulle kunna döda honom. Friendly UAV inbound. Down. Nej, det var så nära att jag fick final kill. Jag fick avsluta på ett värdigt sätt. Aj. Åh, splat! 13-7. Ja, näst bästa ratiot i alla fall. Come on! Come on! För fan. Ja. Den kör vi på, vet du. Vi är den här igen. Come on. Oh, for fuck's sake. Solid execution out there. Och det ska du få. Lotto!
tack så jävligt mycket ljus här där eller vad? Friendly UAV inbound. Lotto. Jag vet inte om det kommer ett. Jag tror att vi äter där också. Det gör det inte, det var i mitten. Peekaboo. Har vi sagt det så tar vi den där då? I got you. Out. Reloading. Nå, ingen. Spelar runt där. Come on. Kill confirmed. UAV inbound. Oh, penis. Come on. Threat neutralized. Left. Klart vi är före. Hej. UAV inbound. Ooh. I gotcha. Ooh. Givetvis. Achievement unlocked. Thanks so much. Oj, knät! Knäskott. 367. Oh, överlägset bästa ratio. Come on! Oh yeah! Så vi tar en liten break där kanske. Ja, är så överlägset dålig som jag är. Det, vad fan ser det här ut? Carrier, ja. Vi kör på den. Vi kör en sista.
Team deathmatch. Hold on. Nej. Custom one. Do what you must to ensure success. Ja. Det blir säkert bra. Jag håller mig här bort vid brandbilen, ja. Åh, ja, du såg mig en halvtimme innan. Du fick springa och jaga när jag dödade han. Det är teamwork. Men... Era svin! Kommer de väl här bort då? Cully! Major, Major! Get moving! You need help me! Ja, alles gut. Det är ett svin. Vad du där såg han åt. Hostile UAV above. Nej. Varför? Livet blir så jobbigt. Nu är han dödad dem. Åh! Oh. Ja, och där stod den jävel om det var. Det är ju om det. Toppa, toppa! Fan, det gick inte att trycka på.
ducka knappen. Jobba! Ja, men ditt lille svin. Defeat me. Jajamän! Yay! Oh, jag stod utan någon fin streak här. Men jag var... Okay. Där kommer jag! Whee! Men jag avslutade som etta i mitt lag. Ja! Come on! Come on! Ja, oh, titta vad fint! Camouflage! Den ska vi att sätta dit också. Och scrippen där istället. Tackar, tackar. Okej. Kör väl en till. Turbin, det är den banan. Nämen. Just, schysst indelning. Jag var inte, ja tack. Jag har tecken på att vi ska ta en break. Så, det här var lite Black Ops 2 multiplayer där jag sög pung. Så, bye.